Ravnaborgs utslaget ur AT&T-kuppen tror jag det hette. Det laget gick till kvartsfinal, gick vidare som grupp 2 och här i kvarten då så blev Dalsdorf försvara vann med 2-0. Ravnaborgs gör egentligen faktiskt ingen bra match på hela turneringen och var knappt över halva plan faktiskt här i kvartsfinalen. Ja, vi åker väl hem och är inte så där jättenöjda faktiskt.